Kulan i luften. Det är råda. I kväll. Jaha. Klockan 18. Just det, ja. I P3. Ja. Kulan i luften. Oh la la. Jag laddar för helgen. Jaha. Bit för bit. Tack, gubbe. Kulan i luften. Jaha. I kväll i P3. Jaha. Klockan 18. Vad fan gillar de? Ja, kulan i luften.